Variant 2 är roligare. Därmed inte sagt att den är sämre. Du ställer upp med ett frislag här har du. Boll. Spelar här. Spelar här. Spelar här. En här. Och en här. Det innebär att motståndaren kommer att ställa upp sig. Något sånt här. Sen det första som händer är att de här två spelarna löper. Förbi boll. Hinner inte fram till boll. Krockar här borta. Ramlar ihop som ett korthus. Han kommer att titta ditåt. Den här spelaren lägger sig ner på marken. Rullar emot muren. Folk kommer att titta åt det hållet också. Och sen går den här spelaren fram. Får en passning. Skjuter medan de andra har fullt upp med att döma ut de andra som idioter. Skitsmart. Jätteroligt.